2, 1. Oh! 80, vänster 4 plus. 80. Höger 5 minus 100. Litet krön. Vänster 2 plus 60. Höger 5 minus 150. Vänster 5 upp 50. Vänster 2 plus upp till höger 2. Vänster 2 upp till höger 2. Omgående öppen vänster 1 i vägskäl. Öppen vänster 1 i vägskäl. Höger 3 minus, bra där, jag är på. Höger 3 minus till vänster 4 halvlång. Upp till vänster 5 minus över krön 40. Höger 4 plus 60. Vänster 6 över lyft här framme till vänster 3 plus smalt. Till höger 4 plus förbi vägskäl. Nyper öppen 1 i vägskäl. Nyper öppen 1 i vägskäl. Oj, hopp. Han går inte där jag vill, bilen. Kom, bilen. Bilen står av. Ja, det går. Det går. Bra. Här, här framme har vi vänster 2 plus. Höger 2 sten inner. Ta det lugnt, bara kommer in i det. Vänster 2, höger 2. Upp. Krön. Vänster 4. Nyper sten ytter. Höger 5, 50. Vänster 5, ner över krön 40. Höger 4 plus. Vänster 5 minus, smalt till höger 4 minus, till vänster 2, höger 5 upp, vänster 5, nyper plus, nyp 4 plus över lyft, 60, höger 3 över lyft, vänster 4 över krön, höger 2 plus, sten inner, 40, ja bra, höger 4 över krön, ner, till vänster 5, höger 5 minus över krön, i vänster 5 minus, till vänster 5 minus, upp, höger 6, 60, höger 4 över krön, öppnar 100, vänster 5, nyper något 40 förbi vägskäl, vänster 5 plus över krön, omgående höger 4 plus, till vänster 4, 180. Det är bra. Härligt. Bra flytt nu. Här framme vänster 5 plus över krön 80. Vänster 5. Alltså öppen höger 1 i vägskäl här framme. Sten inner 150. Bra. Nu på vänster 3 plus öppnar och nyper till höger 3 minus halvlång. Öppnar och nyper till höger 3 här. Till litet krön trångt. Ner 120. Vänster 2 plus 200. Vänster 2 plus här ner. Så kommer här öppen höger 1 plus i vägskäl. Nyper omgående tvär 2-0 vänster i vägskäl. Trångt. Höger och sen 2-0 vänster. 50. 2-0 här. Bra, ge vi på. Höger 2 minus. Till krön 50. Höger 4 minus över litet krön 120. Vänster 5 minus över litet krön 180. Vänster 5 100. Vänster 5 100. Höger 5 plus 300. 300 rakt. Där framme höger 4 minus. Sten inner till vänster 3 plus. Till krön. Till omgående höger 2. Öppnar och nyper. Var? Här höger 2 öppnar och nyper. Sen har vi vänster 1 i vägskäl 150. Vänster 1 här.
Vänster 4, 100. Höger 5, minus 150. Här är mål.